Hallå, välkomna tillbaka. Jag tänkte göra något jättedumt idag. Jag har tråkigt, så att varför inte tatuera sig? Sånt kan man väl göra på sig själv. Och om du undrar vad som hänt med mitt hår, nej, det har inte växt över en natt. Jag önskar det. Jag har en sån här fake ponytail som inte ens matchar mitt hår. Så jag tänker, alltså jag måste färga mitt riktiga hår lite mörkare för att det ska matcha det här och här. Men det får vi göra någon annan gång. Idag ska vi tatuera mig själv. Jag har ju tatuerat mig själv lite grann utan att liksom träna innan. Alltså jag tränar på mig själv. Vem ska säga något? Det är min kropp. Jag får göra vad jag vill med min kropp. Så tyst. Ni som säger att jag inte borde göra det, att jag är dum i huvudet och grejer. Ja, jag vet. Jag har inte sagt något annat. Så nu kör vi. Här har vi alla mina tatueringsgrejer. Och alltså, jag har ju en fel i huvudet. Jag har allt man kan behöva för att tatuera. Och fråga mig inte varför, för jag vet inte. Jag fick någon flip och liksom beställde allt. Liksom maskin, alla tillbehör. Alltså massa saker man inte ens behöver, som är bara lite kul att ha. Så, ja. Vi behöver en maskin. Lite tejp. Lite tvål. Färg såklart. Desinfektionsmedel. Vaselin, handskar, en rakhyvel, stencil primer, tatueringssalva till efteråt, lite så här band som man snurrar runt maskinen, plast till maskinen, lite olika nålar. Ja, vad ska vi mer ha? Jag vet inte. Lite koppar och sen ska vi ha lite så här plast. Alltså vanligt plastfolie för att det kommer färg överallt. Ja, och sen stencilpapper såklart för att vi ska göra, ja, vi ska rita en tatuering. Jag har en idé. Jag har letat upp en tatuering som jag har ritat upp här. Så den ser ut så här. Det är ett hjärta med lite spindelnät runt om. Jätteful. Och jag vill ha fula tatueringar. Så att, och ni som är som mig, som inte är lika insatta i hur man gör när man tatuerar, för att alltså jag kan ingenting, så lyssna inte ens på mig. Men man måste göra en stencil först som man sätter på kroppen för att man ska veta vart man ska tatuera liksom. Så man ritar först så här på ett papper och sen ritar man det här igen på ett sånt här stencilpapper som man sen kan klippa ut och lägga på kroppen så att det fastnar på kroppen. Och alltså, jag vet inte, jag är typ lite dum i huvudet. Jag har försökt flera gånger och det blir liksom, jag gör helt fel. Alltså, jag ritar liksom på fel papper. Så att nu vart det liksom en stencil på det här pappret som är fel papper. Det är så mycket papper överallt. Jag råkar göra en jättestor först också, så vi ska inte ha liksom. Jag gjorde den jättefel jättemånga gånger, så jag slösat jättemycket papper. Men nu tror jag att jag vet hur jag ska göra. Så vi börjar om. Tror jag att vi har något här. Och vart ska vi ha den då? Den är ju ganska stor, alltså. Och jag tänkte vara lite mer dum i huvudet. Alltså verkligen maxa det. Jag vet inte om man kan tatuera på det här stället. Men varför inte köra på knät? Kan man tatuera knät? Är det inte liksom, det kanske är jättesvårt. Det känns som man har hört att det inte går. Men jag kan allt. Vi testar. Här har vi mitt ben, som ni ser. Alltså den här är jätteful. Alltså jag vet inte ens vad det är som händer. Den är skitful. Nu ska vi raka. Och ja, jag vet inte om jag gör i rätt ordning eller om man ens bara ska raka så här. Alltså kan man ens tatuera på knät? Jag vet inte. Crispy. Ja. Och så tar vi den här jättelilla flaskan tvål. Och liksom. Nej, så här ska jag inte göra. Eller kanske bra att tvätta. Jag vet inte. Det är väl alltid bra att tvätta huden, kanske. Ingen aning om man ska göra så här. Det här blir jättebra. Så nu är man lite ren. Det här är något man behöver jättemycket av. Det går åt, har jag lärt mig. Nu tar vi lite av den här desinfektion. Oj, jag blöder. Pff, vad bra det gick att raka. Alltså gud, jag tror inte man kan tatuera på knä. Hur ska det gå? Ah, ja. Någon borde säga, Amanda, tänk en gång till, snälla. Så, nu är man ännu mer ren. Nu ska vi sätta på den här stencilen så att den är bra. Alltså ska jag lägga den på när knät är böjt eller rakt? Den ska ju se ut som den ska se ut när man står rakt. Då borde man ju sätta på den så här, eller hur? Visst tänker jag rätt. Den här har jag också gjort, titta. Den här var typ bra. Det här lilla biet.
Oj, tog skitmycket. Okej, okay, nu förstår jag varför man inte ska tatuera på knän. Det här blir ju skitweird. Okej, okay, jag får freestyla sen. Det skrynklar ju sig skitmycket. Vad tänkte jag liksom? Det här kommer bli jättefult. Okej. Okay. Oj, vad fin! Okej. Okay. Nej, men alltså det här måste jag... Vänta. Vad fan hände? Kan man gå så här? Alltså själva stencilen vart ju asknäpp. Och det känns som att den är lite liten. Alltså att den borde liksom... Det kommer bara se ut som en... blob. Men man ska ju, man får ju tänka att man ska fylla på sen liksom. Vi kör på det här. Vi ska vänta lite så att den torkar. Då ska vi ta och sätta ihop maskinen. Eller sätta ihop. Den är klar. Här har vi den. Alltså jättesöt. Och när man startar upp den så säger den hello. Jag tänker att vi kör med den tjockaste nålen jag har. För att jag har inte så mycket att välja på. Det står hello. Alltså jag dör, den är jättesöt. Oj. Det här är väl bra kanske. Alltså jag blir typ rädd för mig själv för jag vet inte vad jag håller på med. Så. Och ni som tycker att jag borde gå och tatuera mig hos någon som kan. Betalar ni då eller? Det är ju jättedyrt. Vad fan händer nu? Nu vart det någon knas här. Jag har sett att folk gör så här. Och det är ju för att man ska få liksom bättre grepp. Och det hjälper faktiskt. Ja. Det känns bra. Just det, vi ska ha lite black. Ja, blackguard. Det här är lifehack. Jag tar lite tejp. Och så lägger jag det så här. Så att det blir så här dubbelhäftande. Så lägger jag den bara ner här på bordet så. Och klistra fast burken på. För då kan man inte så här råka spilla ut dem. Vi ska ha lite vaselin. För att göra rent lite så här emellanåt. Men jag kommer gå åt helvete. Och jag har aldrig kört med den här nålen. Så jag vet inte hur tjock den är. Förväntar jag inte att det kommer bli snyggt. För det gör inte jag. Det är jättesvårt att hitta vinklar. Det här var ingen bra dag. Vart det då? Jag måste kolla. Och det vart ett litet streck. Men gud, det gjorde jätteont att tatuera sig här. Jag ångrar mig. Och nu kan jag inte ångra mig. Jag har gjort ett streck. Alltså man får ju tänka att det här är liksom spindelnät. Så det ska ju se fult ut. Det är ju lite hackigt i spindelnät. Trust the process. Alltså det tar ett tag för mig att komma in i det. Alltså snart kommer det bli bra. Här gör det fett ont alltså. Så då kan man inte alltså, göra så som man vill. För man stoppar sig själv för att det gör ont. Nu fick jag bläck på min fina stor bajskorv också. Åh oh, nej! Åh oh, nej! Ah, fan vad ont gjorde det där. Vad är det här för skit? Alltså som ni ser här på stencilen så har den ju liksom gått sönder här. Så man får ju freehanda lite. Och låtsas att det är ett streck här. Man får hoppas på det bästa. Jag är nästan klar. Nu är det bara hjärtat kvar. Alltså det blev inte jättefult. Men ja, det finns ju utrymme för förbättring. Om man säger så. Jag ska väl ta och göra det här hjärta. Så att jag får det här överstökat. Okej, nu kör vi hjärtat. Mm.
tatuera min tumme, det var ju bra. Det ser ut som att jag är klar. Nu ska vi bara göra rent det här. Det här var en pers. Oj, men gud. Nice. Alltså det här kan vara det fulaste och dummaste jag gjort i mitt liv. Och sen ska vi ta lite salva. Det kan ju vara bra. Oj vad fin. Nu kommer det vara så här tills jag dör. Alltså den kunde ju absolut varit bättre. Men den kunde ju absolut varit sämre. Den är ju lite söt. När jag har benet helt rakt så ser den ju liksom lite ihoptryckt ut. Men det är gulligt. Nu ska den plastas in. Det här var väl lite kul kanske. Men snälla, gör inte som jag. Om ni ska tatuera, gör det på fake hud. Eller en apelsin. Så att man kan träna lite innan. Men om ni på något sätt tyckte att den här videon var lite bra. Då får ni jättegärna gilla, kommentera, prenumerera och trycka på ringklockan. Så hörs vi i nästa video. Tro det!